tycker att ni känner honom ganska bra. Han är trollkar. Han kan förflytta människor. Ja. Han gör det med sin röst och med sina fantastiska sånger. Han heter Mikael Wiehe. Över vida oceaner, emot fjärran horisonter, över hav och kontinenter, genom skymningar och dagar, har vi färdats med varandra. Vi har vandrat samma vägar, vi har burit samma mördor, vi har sett mot samma stjärnor, sjungit samma sånger, vi har delat samma himmel. Du är med mig vart jag går, genom månader och år. Du är den jag kunde vara. Den jag kunde vara. Som broar över djupen, som skogor med träd, som eldarna i natten, som stigar genom snår, har vi varit för varandra. Vi har delat samma minne, har burit samma längtan. Vi har sett med samma ögon, trott på samma löften, vi har stått på samma sida. Du är med mig vart jag går, genom månader och år. Du är med mig alla dagar, du är med mig vart jag far. Du är den jag kunde vara. Ingenting kan slita oss isär. Ingenting kan få oss att överge varandra. Nej, ingenting i världen kan lösa våra band. Den jag kunde vara.